Med Office 365 och Forms så kan du skapa två olika typer av formulär. Den övre, nytt formulär, ett sådant där inga rätta svarsalternativ krävs eller jämförs. Det andra däremot är mera som ett prov. Man ska svara på olika frågor med textsvar eller alternativ och får poäng för de rätta svaren. Vi börjar med att skapa ett nytt formulär som handlar enbart om att samla in svar, samla in data från användare. Vi kan ge det ett nytt namn genom att klicka på namnet. Vi kan ansluta bilder eller hämta från vår egen OneDrive. Vi lägger till olika typer av frågor. Vi har olika svarsalternativ. Vi kan lägga till flera själv och vi kan också ge alternativet att den som svarar får skriva in ett eget alternativ. Vi kan tillåta flera svar. Vi kan kräva att det är obligatoriskt. Vi får en underrubrik om vi så vill. Vi kan blanda alternativen. Och har vi väldigt många alternativ så kan det vara praktiskt med en rulllist. I följande har vi text. Vi kan ha ett kort svar som ryms på en rad eller ett längre svar som kräver flera rader. Vi kan ha begränsningar på så vis att vi tillåter endast numeriska värden. Och vi kan ha kontroll, att det ska vara större eller mindre än ett givet alternativ. Vi kan ge ett omdöme i form av stjärnor eller tal. Vi kan ha en kalender där användaren kan välja ett datum. Vi har en ranking där vi ställer olika alternativ i rätt ordning. Man kan alltså ta tag i dessa lådor och placera dem i en egen ordning. Och till sist har vi en Gallup-aktig skala. Vi kan alltså ha många rader och för varje rad så får vi bedöma den på olika sätt. Om inte dessa fem alternativ räcker till så lägger vi flera med plusknappen. Innan vi delar så kan vi här i inställningarna välja om det är endast personer i den egna organisationen som kan svara, och det innebär att har vi gjort forms i EduVasafi så är det endast inloggade personer med EduVasafi som kan svara. Skickar vi det utanför organisationen där det inte krävs att du loggar in så väljer vi det här alternativet. Och då vi ska dela ut så går vi till dela och vi kopierar adressen. Och adressen kan vi infoga i ett mail eller skicka via chatt eller på ett sätt som fungerar bäst för en själv. Innan vi skickar så kan vi förhandsgranska och testa om det fungerar som det ska fungera. Svaren ser du på samma ställe, du byter bara flik och här visas ett sammandrag. Vill du se på enskilda svaren väljer du visa resultat och här kan vi bläddra mellan de personer som har svarat. Vi kan också öppna i Excel
om vi vill göra statistik eller behandla resultaten vidare. Nytt frågeformulär. Det ser väldigt lika ut, men vi ska hastigt se på skillnaderna. Frågorna ser likadana ut, men vi har fått två ikoner till. Den första ikonen med pratbubbla, det är alltså feedback som du kan ge ifall man valt alternativ 1 här som svar. Om det alternativ var fel så är feedbacken enligt det. Och du kan ha annan typ av feedback för det andra alternativet. Med märket här så markerar du vilket svar som är det riktiga. Och för det här så får du bestämma själv hur många poäng man får för ett rätt svar i den här frågan.